Okej, så sen du var här senast, och det är nu 6 veckor sedan ungefär som du träffade min kollega, så sömnen hade blivit bättre, aptiten har blivit bättre, lättare att koncentrera dig när du läser och sådär. Det är skönt att höra. Men fortfarande ganska tufft det här med att du vaknar tidigt på morgonen just, även om sömnen i stort har blivit bättre. Okej, ja. All right. Och så, hade du hunnit börja på mindfulnessgruppen? Ja, den har gått nu Ja, 3 gånger. just det. Så den funkar bra sådär. Det gör Okej. den vill jag fortsätta med. Så, Ja, vad bra, vad så kul att det höra. funkar bra. Skönt att den har kommit igång redan. Ibland är det Jo, så här men jag lite trivs det. väntetid. Det känns bra. Bra. Okej, och så när du var här förra gången så fick du också utskrivet ett recept på fluoxetin. Hur har det blivit där? Alltså så här är det. Jag har faktiskt inte hämtat ut. Okej, Jag har vad inte. bra att du berättar det. Ja, jag har varit Okej. tvek. Ja, jag har varit. Jag har varit. Jag kom inte dit här riktigt. Jag har Nej. varit lite så här, känt mig lite. Inte känt mig att jag har riktigt. Jag har velat lite där Okej. i tanken. Får jag fråga, var du tveksam redan när ni satt och pratade om medicinen sådär, eller Jag kom det var sen, eller? nog det redan då. Ja, Så där. okej. Ja. Och sen så gick jag hem och jag kollade upp lite, jag googlade lite på det där. Fluoxetin. Och så läste jag att det kan vara svårt, man kan bli beroende av det. Och det gjorde mig lite spak sådär. Och det kan vara svårt att sluta. Sen var det en tjej som skrev att hon faktiskt blev mer deprimerad, som jag förstår Oj, det, av okej. den. Att det Då liksom kan jag förstå gjorde det att du väl. blev bekymrad. Ja, men så har jag Okej. velat sen Ja. dess. Och jag har inte kommit att ta mig iväg med det receptet tyvärr. Nej. Så är det. Ska jag erkänna. Okej, men fattar jag rätt, det låter du som lite tveksam till. Behöver du ta medicinen, och framförallt liksom, vilka nackdelar finns utifrån bland annat det du har läst då? Ja, Ja, faktiskt. Det är okej. så. Ja. Läste du några, när du gjorde research, såg du några grejer som lät som det där kunde vara något positivt eller någon fördel med medicinen? Nej, men jag pratade med en svägerska som har Ja. ätit antidepressiva förut Okej. och slutat. Och hon sa att hon gav mig en lite nyanserad bild av att hon menar att det går att sluta, men det gäller att man gör det på rätt sätt, att det går inte att sluta tvärt och så här. Men hon hade en mer positiv bild. Så. Okej. Och henne litar jag på, Ja. så här, men ändå har jag varit velig liksom. Ja, okej. Ja, inte så konstigt. Men ska vi göra så att vi tittar lite tillsammans just på för- och nackdelar med att ta medicin också? För du går ju också i gruppterapi, det är också en behandling för Just det. depression. Men att titta tillsammans på för- och nackdelar ur ditt perspektiv liksom med att ta den här medicinen och se vad vi landar i. Det skulle vara jättebra. Jag tror att jag behöver det. Prata Ja. lite mer om det så att jag får liksom känner att jag gör rätt liksom. Okej. Tänker också är bra, för oavsett vilket du väljer, att vi har liksom en gemensam plan när du går härifrån idag och när vi bokar nästa besök och sånt där, så vi båda vet vad som gäller. Ja, det känns jättebra. Ja. Det blir ju, jag märker att det har varit svårt att inte komma. Jag tror jag skulle må bra av att komma till beslut liksom. Ja, man kan tänka Så sig det. gärna ta, det skulle vara jättebra. Bra. Prata mer.